Ja. Ich bitch. Välkommen till Marvel! Fuck att han gör du. Ja! Du var ett lärare, inte? Ja. Magnar Kampala. Det är väl ja. Du väl? Ikke de mittaste. Jag hatar mittaste. Det är Det inte... där kan handan. Landan. Nej, handan. Sorst. Men hur fan du sorst? Kampala. Ja, kan inte. Hur fan du sorst? För jag har fucking videon i jobbar. Jag känner sant så går. Jag ska vara Yoshi, vi ska fuck you. Jag är Luigi. Okej. Hur säger så här mot? Nej, jag vet inte hur är något. De kan. Varje. Ja. Magnar känner mig bättre än du gör. Ja, men tjaft. Okay. Let's go! Jag tar där. It's another adventure! Så det är intensa gör vi det. Ja. Faktiskt. Resten av nej. Cowboys! Okej, Bridget. Cowboys. Vilket tårtsnål. Sang det så smooth. Westernland. Man ska tälja upp tröj så hoppar man. Jag tror inte det är så. Jo, Magnar förstår. Du ser ett tröj så hoppar ut. Jag kan inte köra. Det där kött så. Ja. Ett tröj så hoppar ut. Tvej. Tröj! Du var med! Nej, tryck för att den... Just Donkey Kong Dice! Fuck, det är så lätt att ta med. Nick det bästa var nummer 3. Det är Faktiskt. inte alltid bästa med överallt. Helst bästa med just kinda gott det. Hoppa tröj, hoppa. Hoppa, 3, 2, 1, nu. No! No! Du slövrest. Diskvalificerad. Han kläcker stötterna nu. Han är ju. Han är ju. Okej. Ja, det är så... Det. Det är inte så runt du inga Så vart hit bakom stötterna. Fuck, jag hoppar ju bara med det. By the way. Det hände. Det är så fucking slött det hade där. Det är inte 8. Oh my god. Shit, du kunde finns Thomas vid, han är tjock. Du miste köttet, det är jättast. Är det lukar gå med? Köttarspel. Alltså en case spel liksom bara sticker upp och så gud. En case of doesn't ytterligare. Då då Slätcha. nej. Klämt! Det är bara att som är där. Eller att nummer 4. Du gröna sonka var fuck it. Jag får samarbete då. Så det verkar samma ställe. Tvärkursen ställe. Burger då läppet. Det är inte så för temperaturen. Jag vet inte att det är. Ja, kom till tvärspelare med den där. Destruction. Jag minns vad jag nästan. Fuck, jag minns inte om det. Visst är det rasar bildspel så vinner du det. Det är svårt spel. Ja, det här Sangren. Jag bara förlängt. Tja, du. Magnar då förlängt. Jag var bäst nu. Det låter tvärsen göra det, det är inte gott. För så säger Magnar kan görs du! Fucking seriöst Magnar? Du står hoppa över som dumbass. Fuck Doggy Dog. Fuck Simon. Tyler och tvär stäschor. Guess. Vad var det neck? Fuck you. Det är ju inte på mig. Det är du så helt gör. Han är helt och helt. Jag vill på första det. Lättast spel till tonen för att skippa. Ja, det är närmast. Ett simpelt random. Katta bästa arbete. Det är Golden Mushroom. Ja. Hade det ringaste. Fuck you. Det är ju rätt. Ja, mest pengar. Yeah. Jag har inte spelat. Så hybrid. Det är så skitigt det. Tack så Fick bara 90 kronor för så van av det. 90 kronor för varje.
Fuck you, Donkey Kong! Yeah! Okej. Jak som konstigt mina. Han missar på pengarna och lägga... Ikke nu? Var det nu? Ja, nu. 8 för att... Yes, jag sant det. Bowser the Brash. Gå på det. Yes! Okej. 666 timer så. No! Visst det var så 666 timer ja. Ja, det är Han är döv. Han är så mycket pengar. Basically, yeah. Vad köper mjölk? Still mjölk man vill. Rappa mjölk. Det är coolt att jag kan få det. Yes! Jag var uppe. Det är du. Yes! Torpedo. Ja, det sakar! Det är så ska inte... Nej, vi kan göra det där. Nej. Vad fuck är det? Kanske är mitt i en så stor där själv. Vad fuck är det där? Det som är så snubbbotten, där vet alltid vad det är. Ja, vad fuck! Jag vet inte vad det är. Jag vet heller inte vad det är. Samma. Nej, Vad fuck är det? Nej, det var bättre. Bättre. Hej! Du kan störa. Ah, fuck för det. Kan du störa dig? Jag sitter rätt. Ja, Yeah! cool. Vi kör. Jag har funnit dig där. Rakt jag. Fuck är det? Vad typ? Ah, shit. Ah! Okej, där finner vi vatten. Oh shit. Tid över hjärtat. Jag ska... No! Yes, vi rakade. Oh! Men... Det blir helt att dra fisk. Fuck är det? Och ner. Och ner. Spel suck! Att det fucking flä... Fucking... Salda fisk, nej? Du sa det där. Fuck är det där? Som fiskar, ja. Så jävligt. Så var det för jag. Man får pengar för det alltså. Det var inte stjärnorna som var true. Du ska få ett samma. Tror jag touchen av det där. Du är han kör. No! Okej. Very Stay high. Wow! Wow! Ja! Free mer pengar. Lever vi med minigreps? Åh, nog stjål bara med fyr. Tack för med pengar. My fuck you no! Nej! Donkey jag ska. 2 kronor om månaden och lever Kan vi man med inte random? Mini-memes. Ge free mer pengar han vinner. Han när stört nice. Ja. Det är så. En 2 nerver att ställa pengar. Ge istället pengar från folk. Så vi still ser från världen. Så mer pengar nu. Jag falt tycker jag bönser på det. Nej! Det är spelet bro till friends. Trosh! Chesta papir. Först ah! Först det papir igen eller? Ja, okej. Nojjan. Jag vet Nojjan. Så knappen så tatt vi. Nej, jag var... Åh, Todje. Reset knappen. Todje! Fuck, jag kan stjäla! Todje! Ja, bueno. Han fick känna det. Fuck! Du där. Ja. Okej. Du tänker visst. Okej, det känns inte. I'm shit där. Du halt då, eller du prövar ju göra. Han är så slöboll! Halta. Ja, det jag kan göra det att du ska korka knä först. Fuck! Okej, vi är framför Levi. Kör vet jag. Fuck! Åh shit, vi kör den. Ja, du kan halt då. Okej. Jag tar kan va? Shit, fick svättrig. Jag fick inte göra det! Där vinner! Wow! Skratta sådär. Fuck, stämmer det här tror jag. Det är så fucking bråtespel. Det är här jag ska finna mig här. Det blir så kön. Få med! Träff han. Vad ska jag? Det vi kommer ju bara vinna. Alltså vad ni är redan färg? Du
suckar Janet. Du ska hålla ner, kom no way! Kan du Fria? Kan du? Fight me, bro! Fight me in real life! Georgiata! Det är så... Det är väldigt bra att... Alltså, det suckar. Kan du bara vinna? Nej. Nej, en ska... Fuck! Air chicken du! Shit, vi då var avancerad bulten. Sånt där. Fria. Nej, vi rann upp. Snudda mig! Fuck you, Fria! Vi måste ha det. Jävlar, okej. Inte det så jag. Fuck you, Fria, klarar det. Spänn brott. Säg det av brottet, suckar! Yes. Fucking... Vi får tid då i! Oh my. Bara Fria. Bara Fria. Nej, jag hörde Jag fick faktiskt inte göra det alltså. det. Soundwaves, att det... Soundwaves, bitch. Det Visst blir du bara... för... Visst Du du får för... bara rätt, Levi. Levi, du får bara rätt. Får bara rätt. Trus då. Tjo för fingret där. Trus då att du snägger pengar, Luga. Det visst jag har haft nog till stjärnorna nog. Turn thing, så det ska checka ut. Fuck off, Fria. Det är freaking fun! Jag vill ha stjärna! Nej, kan du käka magnar? Yeah! Klapp ut nu till. Klapp! Det tar Jag hade spelat. Jag hatar Spellet det. som fucking artwork! Vi kan vara vilken Jerry. Du måste släppa hoppa. Det känns som cheap ass taktik kom du göra. Come on. Magnar kommer att läcka för nu. Jag tog bra också en läcka. Ja, men pum! Magnar för läck. Hinner vi Magnar. Jag tror inte vilja. Att det här är fucking... Ow! I thought we should high five. Stay free. I'm sorry. Så hejta Jerry där. Magnar fucked Slendron. You're fucked. Du måste svänga. Yeah. Även fuck. Jag knäcker pengar fria är så... Kronor. Även faktiskt kort. Er bench nu. Oh my god. Oh shit, han blir här. Men bro, Ja, jag hälsar blir här storvärst. Det här är massor. så han bara touch. Fuck that liksom. Er fuck. Jag kan inte säga faktiskt. Du är safe. 8! Okej, jag tappade det. Nej! Jag tar pengar där! Fuck, du 500 kronor! Längre eller? Så för... Ja! Men jag... No, man, savage. Jag får mot Shit! Vi har haft en akvistel där från FND. Han har haft jäkla mig. No! Ena grön och... Ena grön och Levi. Levi är inte plats för det. No! Var är det som hade det? Jens. Donkey Kong var. Han för... Kongi Donk. Complete bumper från. Det är... Exakt vad stil tror jag stil. Det är verkligen som... Så det är... Jag snackar väl långt om det här lite va? Alltså, hvis du just så säger så blir det någonting någon nerv. Ja, fuck you. Oh shit. Vi fick han. Woo! High fives. Alla spelar alltid final lead eller inte. Try 5? No? Du har inte bara stickla för det. Kom Magne. Try 5. Come on! Okej, bara köra slå. Okej. Det är vem jag svettar om. Jag har alltid svettat om jag spelar. Det blir fucked up. Jag blir ju bruised. Det är nästan mer ett issue. Fuck! Det är allt om det.
Alla är fucking... Kan man hoppa? The minigame, ja man kan hoppa. Det är bara bullshit vi är med och det där... Så man tjänar rätt alla nu ska man vinna så här. Fuck! Har han livat igen? Ja. Han ska passa med sig allting. Robotar kommer faktiskt vinna det. Magna börjar sig upp. Månen! Ja! Vi skruvar bara en upp mot hela showen. Ja, det är skrutt. Jag tar bara med. Jag kan choppa Vad står över det? Kan man det? Nej, smack in real life. Shit! Börja sidan än. Han har ankor. Big little pat. Big och little. Little big planet. Jag gör något toy. Fuck no. What? Hej! Think of it. Minigames. Det är minigames. Coinstar. Det är. Ha? Coinstar. Han som samlas i... Vad är Spel? Jag vet Det är som är inte. skyldigt. Du har ju mest pengar. Du har inte en dag kvar. Vi vann. Magnar är vunder. Visst det? Vi hade Magna vann. Jag hade Magnar vann. Magna fucking vann! Jag vet inte. Jag faktiskt vet inte. Holy shit, det är som Magna. Jag hade ju mitt... Jag är två stycken. Jag är två, så tror jag Magna. Ja, Magnar fick... Magna fucking vann! I'm sorry. Den är bagger! Come on. Där. Yeah! Oh fuck, jag blir värst. Tysch bara, jag hade spelet. Det var så... Men jag tycker det är så awesome. Hej! Så vanligt. Det hände det för jag tog någon. Sitt on get you, shit is bra. Jag går tog då. Shit on nöten som du. Så sankt skott. Come on Bowser, du får inte släppa Jag det. blir som GoldenEye, det var på 9. Nej, Spottish Golden Nej! Eye! Little shake, vad fuck ska jag kalla det? Not, the world is not enough! Vad så länge då? Human life. Ja, dräpp han så. Fuck det. Okej. Jag har antytt. Vet du något stränt nu? Levi? Fuck! Gör det där för er! Tack för dina pengar. Pengar du kan med. Det är mest pengar alltså. Magnar vann. Fuckade spel, jag hatade det. Let's go! Jag fick 2 tröjor för no! Nej! Fuck! Jag tar kamera! Vilket gör du? Nej, sen du är! Jag gör jätte! Fan! Snudda mig! No! Fuck you! Yeah! It's a practice! No! Yeah! Yeah! Fuck! Fuck! Yeah! Ah! No! Yeah! Help my poop! Ow! No! Yeah! No! No! Oh, det är en jet! No! Fuck! Fuck! Oh, no! Fuck! Shit! Fucking man! Yeah! Wow! Skrattar sådär.